Ja, då är det lucka 22 förstås, del 2 av The Story av Håkan Södergren och Djurgårdens IF. På 80-talet och lite på 90-talet och lite på 70-talet också. Och vi är kvar här, vi har suttit här nu en vecka, vi börjar bli lite hungriga. Nej, så det fattar ni, det har vi inte gjort. Men vi är kvar här. Så nu kör vi på Östermalms IP, denna fina arena. Ja, Håkan, så gick åren. Vi har snackat om, förra gången snackade vi om vårt efterlängta guld 83. Sen blev det inga guld, men du hade framgångar i landslaget. Berätta, 87. Ja, 87, vad har du tagit vägen nu? Ja, men det var ju fantastiskt egentligen, va? För att vi, alltså, vi hade ju varit bra. 86 var vi faktiskt i Moskva och tog silver. Var nära att spöa ryssarna på hemmaplan. Så att vi var ju liksom, i själva så trodde vi liksom att ja, vi kan väl ta ett silver till då. Men så spöade vi ju faktiskt ryssarna för första gången på 50 fighter precis innan VM. Och då var det liksom lite, ja, det här kan ju se trevligt och spännande ut, va. Men sen var det ju VM i 87 i Wien var det ju lite struligt, kan man väl säga, i och med att det var Kleber Maas. Han som var då landsfiskal eller rättsanvalt, vad det kallas där nere, fick ju lov att hålla på och trixa lite för att det var en protest mellan Tyskland och Finland. Men till slut så gick det bra. Vi vann för första gången, var det på 25 år då, som Tryckerna hade vunnit senast. Och du var vänlig och påpekade att jag fick guldpucken. Tack för att du gjorde det. Pelle har koll. Lillpunken. Ja, det har faktiskt glömt. Så länge sedan var det. Men det, alltså, det var en fantastisk hemresa. För att, alltså, det var första gången. Jag är uppfödd ute vid Arlanda. Gick i plugget där ute. Men det var första gången som jag vet att Arlanda stängdes ner. För att det kom ett plan in och det var oss. Mm. Och sen var det en VIP-gång då med alla personal och allting. Brandkåren stod där. Och det var som sagt, det var ju första gången som någonting sånt här hände. Det var ju, allting var ju spontant. Det stod folk på motorvägsbroarna hela vägen in, va? Och så var det ju hela Kungsan då var ju faktiskt vi använde. Så att det var en riktig, riktig höjdare. Ja, Håkan Södergren heter jag. Världsmästare i ishockey igår. Ja, vad är det bästa med guldet det? Ja, det tror jag att man tar guldallergi. Du känner mer andra, Håkan? Jo, jag har inte känt mig så här bra på länge. Cirka 22 år. Och här är vi i slutet av matchen mot Sovjet. Ställningen är 2-1 till Sovjet. Och där, det förlösande 2-2-målet, Thomas Sandströms linje. Det är skönt att se om man tittar lite längre och tittar på ryssarna, hur uppgivna de är. Liksom det är sånt som inte får hända. Sista bytet, världens bästa backpar. Ingen av er hade gjort det. Och nu tycker jag att det är dags att snacka om lite Djurgårdsframgångar som var i antågande. Ja, 89. Det var ju Leksand. Torska hemma första på Globen, va? Rätt. Och sen upp och sen vände vi och så vann vi i raka. Det var ju faktiskt kul, men vi vann borta. Kul att vinna, men borta liksom det, ja. Ställningen 3-1 till Djurgården när detta inträffar. Fint samspel i Djurgårdskedjan. Viktorsson, frispelare Anders Jonsson som slår in 4-1. Ja, det känns fruktansvärt bra. Det här klacken och allting, det är suveränt allting. Perfekt stämning allting, det är suveränt. Och idag hade Leksand märkligt svårt att få in pucken bakom dig. Ja, vi hade lite flyt idag kanske. Och de hade pressen på sig för att få till en femte match. Så att vi hade fördelen på vår sida idag. Hur känns det? Ja, vad ska man säga? Suveränt. Helt suveränt. Jag har sagt att Djurgården är lite mer rutinerad, ett lite äldre lag som har varit med lite mer i hetluften. Är det det som avgjort, tror du? Ja, till viss del kanske, men Leksand har bjudit på bra motstånd alla matcherna här. Och ja, det är ju sista matchen som vi vinner ganska klart, tycker jag, men annars har vi stenhårt. Det är de två bästa lagen i Sverige det här. Ja, det tycker jag. Dum fråga! Hur? Tack. Ja. Jens Ölen, vad var det som avgjorde idag? Ja, jag tycker Leksand började oerhört starkt. De hade en press på oss och Roffe höll oss kvar i matchen då, tycker jag. Och sen kunde vi arbeta oss in mer och mer och
Ja, jag tycker vi tog över spelet ju längre matchen är. Men nu kommer det sig då att Leksand vinner fyra raka matcher mot er i grundserien och så vinner ni ändå i slutspelet? Ja, det gäller att vinna de viktiga matcherna. Vi har ju studerat dem och vet hur de spelar nu, så att vi lät dem inte få några ytor att åka på. Det är de bra på. Så att... Men är det så att ni tidigare har haft svårt för Leksand och nu kommit underfund med hur ni ska ta dem? Ja, lite grann. Vi har ju... De är ju oerhört skridskoskickliga, så att vi har ju fått lägga om lite spel när vi möter dem. Åka mycket mer skridsko själva. Okej, tack ska ni ha. Grattis! Nästa år? Alltså, vi var ju jäkligt bra på den här tiden. Vi var ju lite omdanade för att vi spelade 1-3-1 i Falken. Och hade kommit in och ett nytt spelsystem, Putte med sina... Vad hette det nu då? Klevesboda 1-2-3, vad hette han? Spillersboda 3-2-1. Nej, men då var det också samma sak. Då vann vi väl i Karlstad om jag inte missade. Ja, gjorde vi det verkligen? Ja, jag tror det. Vi vann ju med 3-1 i matchen. Ja. Ja. Men vi avgjorde borta här också. Mikael Johansson som uppvaktas intensivt av Daniel Rydmark. Mm. Men vi ser att det är en Djurgårdsspelare. Nu är det två faktiskt. Järnlö. Frihem. Berglund. Och Garpenlöv igen på Berglund. Applåder för öppen ridå på Djurgården som gör det avgörande målet. Det är usnyggt faktiskt när hela kedjan... Enkelt, ska vi säga det. Det är naturligtvis ändå svårt, men det ser väldigt enkelt ut när man spelar bort hela Färjestads försvaret. En diagonalpuck mitt framför Färjestads målbur där en fristående spelare kan lägga in den. Ja, det är väldigt tjusigt. Iskallt håller man i pucken och lurar på sig folk. Och sen när luckan kommer så kommer också pucken ner. Med 2 minuter och 35 sekunder kvar att spela gör Djurgården alltså 5:e målet. 5-2. Och nu tror jag inte att ens den rödaste Färjestad-supporter kan hoppas på någon förlängning. Mikael Hej. Johansson. Ja, det är ju hela tiden. Charlie Berglund lägger den ner till Johan Garpenlöv som tar några skär bakom och lägger en diagonal framför Färjestadsburen och lägger in den. Det är nästan tom kanske skulle säga, men det hela Färjestads försvaret är bort spelet i det läget. Och sen tredje året på raken. Det här är ju alltså, det är senaste gången, kanske sista också, det vet man inte. Man kan säga det sen ingen annan har gjort det. Så någon har vunnit 3 år på rak och det var rätt stolt över, för det är svårt alltså. Vi hade ett jäkla bra lag självklart, men det byttes ju hela tiden folk så att vi kom ju upp med nya bra spelare också. Men... Sista året vi vann, eller senaste året, sista året för min del, så då lirade jag inte så mycket. Jag hade lite, Falken och jag kom inte riktigt överens, så att jag fick inte spela så mycket. Men så vann vi faktiskt på hemmaplan och sista minuten så började folk skrika, kom jag ihåg. Och jag kunde inte annat att gå fram. Jag var med och skrek också. Jag kunde inte vara, jag gick fram och tillbaka i bossen, så liksom varje gång jag gick förbi Falken, oj, sa jag bara, oj. Alltså han satt på bänken kan man säga, du får vara tydlig. Ja, jag satt på bänken då, för jag var inte riktigt inne i värmen när man säger så. Nej, men så till slut så tittade Falken på mig och sa, hoppa in då, sa han. Så fick jag hoppa in och så fick jag göra mitt sista byte i alla fall då, när vi vann och slutsignalen gick. Så att det var ju rätt fantastiskt faktiskt, för sen när jag... Sen la jag ner rörelsen lite och satsade på att bli pappa. Ja, det är bra. Mm. Till två söner. Där släpptes publiken i allt för stor utsträckning in på isen. Plusutdelningen blev något tumultartad. Thomas Eriksson som blev skadad i knät höjer pokalen och visar att Djurgården har vunnit sitt tredje raka SM-tecken. Det har ingen klubb lyckats med tidigare i slutspelets historia. Ja, det är imponerande att Djurgården kan hålla den här standarden. Det är starkt att ta två stort uppakturneringar som Europacupen och sen SM på det. Så det är bara att bygga och gratulera även från en AIK-are. Det är 2 mindreåriga som sitter och dricker där borta. Har ni kollat det? 1 mindreårig. 2. 2. Det är 20 på det här stället. Vad gör du nu för tiden då? Ja, nu gör jag ju faktiskt mycket av detsamma, fast jag är sportligt ansvarig för högsta ligan i Norge. Gettligan som heter för tillfället. Sen jobbar jag fortfarande på Viasat, Nent, MTG eller vad det heter nu för tiden, med att kommentera ishockey. Så att, och sen ser jag mycket Djurgården. Mest på TV dock. Så att jag är i högsta grad tycker jag rätt så både informerad och integrerad i verksamhet.
Så att vi får se. Man är inte lastgammal än, va? Nej, vi är bara 60. Du är lite äldre än mig. Ja, det är över nu. Ja. Nej, det är det inte. Men det var väldigt trevligt att tala med dig. Det här är alltså en av Mr. Djurgården, kan man säga. Det finns några, i hockeyn så finns det några som kan verkligen ha epitetet Mr. Djurgården. Mm. Och det är du faktiskt. Tack, ja. Och nu ska vi se om du kommer ihåg vad vi gjorde i luckan för någon vecka sedan. Vi har inte ha minneslucka. Bra, ingen minneslucka. Och vi avslutar alltså dagens lucka och vi ses imorgon med ett 1, 2, 3 Diffen! Jag tror bara gå upp där, just det. Det var 88, 90, 91 va? Nej, 89, 90, 91. 89, 90, 91 blir det. Jag testar dig.